Nu går vi vidare i programmet och vi går vidare till Borås, lite österut. Hej Frida! Hallå, Hej hej, är det bra? hallå. Det är bra. Toppen. Och sen så får vi se om Fredrik finns med oss också. Finns du med oss Fredrik? Fredrik Trella, Det tror där är jag du. väl. Hej Fredrik! Hallå, hallå. Gabriella, finns du med oss också? Jajamän, jag Hej är här. Gabriella, det är bra med dig också. Jajamän, fint. Fredrik och Gabriella jobbar på RISE. Frida jobbar på Borås museum. Ni får presentera er mer i detalj alldeles strax. Och ni kommer att prata om ett gemensamt projekt som heter Alla kan innovera. Alldeles strax. Bra. Tack för den fina introduktionen. Vi vill då presentera för er alla ett projekt som heter Alla kan innovera. Och vilka är då vi? Jag först heter Fredrik Trella och jag är forskare och utvecklare på RISE på samma avdelning som Jakob som pratade innan. Gabriella kanske? Ja, och jag heter Gabriella Dufaula och jag är interaktionsdesigner på RISE på samma avdelning som Jakob så fint beskrev innan. Och jag heter Frida Andersson och jag är intendent på Textilmuseet och på Borås museum. Och när projektet var igång så var jag producent för en utställning och projektledare från Borås museums håll i projektet då. Och vad var det då för någonting som vi skapade, det här Alla kan innovera? Förhoppningsvis så väcker ju kanske namnet lite tankar till att börja med. Det vi önskade var att vi hade en ganska så, får man säga, högtravande och bombastisk vision av att vi ville avdramatisera innovationsbegreppet. För innovation är någonting som det pratas om väldigt mycket och det har gjort det i ett antal år och det är ett ganska så... Men det är lite högtravande begrepp och det kan verka ganska så skrämmande. Men det i själva verket betyder är ju bara att du utifrån de förutsättningar som du har, utifrån det som har gjorts tidigare, försöker lösa ett problem. Men det kommer liksom inte ur ingenstans utan det bygger på redan befintlig kunskap och det bygger ofta på befintliga misstag som någon annan har gjort. Man gör någonting så gott man kan och sen så visar det sig 1, 5, 10, 100 år senare att okej, okay, ja, det här kanske inte var så bra, vi får tänka om. Men det man gjorde tidigare ligger fortfarande till grund för det. Och det här ville vi visa för barn och unga att vem som helst då kan vara en innovatör. Det är inte den här nitbilden av en gråhårig farbror med labbrock utan en innovatör kan se ut hur som helst. Och det här projektet det började med en förstudie som var finansierad av Västra Götalandsregionen. Och genom den förstudien då så inleddes det här samarbetet mellan RISE och Borås museum. Det vi gjorde i det här projektet Alla kan innovera är att vi skapade en ny typ av museiutställning i form av en VR-prototyp för 3 stycken deltagare. Och som vi då blev introducerade tidigare så finns det då escape room-speltematik inbyggt i det här. Men det kommer vi att prata lite mer om. Och ett väldigt stort fokus i den här upplevelsen då är att du som besökare ska vara aktiv och göra saker. Det var också väldigt mycket det som låg till grund när vi ideerade fram det här. Vi ville komma bort från det här se men inte röra. Och den är ju då tänkt att den ska vara både rolig men också lärorik den här upplevelsen. Du ska lära dig om dels då innovationer och den här innovationsprocessen. Men också om innovationshistoria så att vi kan bygga in en typ av tidsresa i det här. Men ett sånt här projekt det gör man ju då inte ensam och vi var ganska så många inblandade parter. Och jag tänker om du Frida vill berätta lite om bakgrunden från Borås museum. Ja, det kan jag göra. Jo, Borås museum för er som inte känner till det är ett friluftsmuseum. Ett bra, bättre hembygdsmuseum för hela Sjuhärad som bygger på den här nationalromantiska idén om att bevara allmogesamhället. Och i början av projektet, då, eller anledningen varför vi sökte och min tidigare kollega Medea Ekner då, som är numera enhetschef på Bohusläns museum. Hon sökte tillsammans med er i RISE
för att museet befann sig i en i ett utvecklingsstadie, tidigt utvecklingsstadie. Och tanken var att museikonceptet skulle revideras. Att man skulle gå från det här renodlade friluftsmuseet till att bli ett museum där teknik och nya förmedlingsformer får liksom ha fäste också då. Och att det skulle handla mer om konst. Så det var vår ingång i projektet, att vi ville utforska då hur man pedagogiskt kunde arbeta med den här typen av medier. Och vi då som museum, det är Borås första museum faktiskt. Vi drar kanske mellan 10-15 besökare varje år. Och det finns olika traditionsenliga firanden på museet som midsommar och julmarknad då, som många boråsare förknippar med oss. Ja. Och sen så kan vi då nämna att Utopia är en förening som är experter på tillgänglighetsfrågor. Och där hade vi med oss Lilian Paunovic Olsson. Och sen så hade vi en praktikant, UX-designer och även animatör, Maja Fjellbäck. Och vi hade två stycken examensarbetare från Chalmers, Amanda Kullberg och Lisa Gränberg, som hjälpte oss. Och här har vi större delen av gänget på plats på Borås museum för invigningen, uppklädda i ja, något sånär tidsenliga 1800-talskläder. Så vad var det då som vi skapade här? Ja, som jag gick in på lite grann tidigare så var det då den här escape room-tematiken. Men det var ju också det i kombination med virtual reality. Och virtual reality lite kort då, som en introduktion, betyder då att du sätter på dig en sån här ett headset eller en titthjälm, som vi har börjat kalla det. Det blir lite roligare då. Och den gör att du blir helt och hållet innesluten i den virtuella digitala upplevelsen. Och skillnaden här då, om man jämför med augmented reality, är att med augmented reality eller AR så lägger du på ett digitalt lager på den fysiska verkligheten. Så du har fortfarande kontakt med den. Medan här så är du helt innesluten i en virtuell miljö som du sen kan då gå runt i och utforska och även interagera med, om upplevelsen stödjer det. Och ja, det vi ville göra här då var att vi ville utforska innovationshistorien. Och vi ville göra det på någon typ av lekfullt sätt. Så det var då vi fick den här upplevelsen, eller den här idén då, om att varför kombinerar vi inte det här med ett escape room? Då tänkte vi att ett escape room är perfekt, för att det bygger ju då på att du som deltagare i någon slags fångarna på fortet tematik ska lösa olika typer av uppgifter i ett rum. Och det kan antingen vara uppgifter som är intellektuellt fokuserade, eller det kan vara de som är mer tekniska, fysiska. De kan vara baserade på samarbeten. Så vi sa, tänk om man kunde ta de delarna och kombinera det med det museologiska innehållet, och på så sätt då få den här aktiva upplevelsen. Och då skapade vi den här VR-prototypen då. Och prototypen som vi skapade, det behöver vi säga, så det kommer vi säga flera gånger, att det är en prototyp. Men den byggde då på att man som besökare fick färdas tillbaka till stenåldern och vara med när elden skulle uppfinnas. Och eftersom att det var då det här innovationstemat, så hade vi tänkt att den här resan skulle sedan fortsätta. Så först skulle man få vara med och uppfinna elden på stenåldern, och sen så skulle man få vara med och uppfinna kakelugnen på 1700-talet. Det är ju en svensk uppfinning. Och sen kanske nästa nedslag skulle vara fjärrvärmenätens utbyggnad på 1950-talet. Så att man har hela tiden den här tematiken med uppvärmning, och att hela tiden så tar man nya steg och gör någonting, och att det finns det här multidisciplinära samarbetet. Så det var också därför vi gjorde en upplevelse för flera deltagare. Men det som också var intressant var ju då att vi skapade det här rollspelet också. För vi ville ju att deltagarna skulle samarbeta på olika sätt. Så därför så gjorde våra examensarbetare Lisa och Amanda de tre rollerna, som alla fick varsin avatar. Och då var första rollen shamanen.
som var lite av en ledargestalt och kunde ha kontakt med andevärlden. Vi hade jägaren som var med i den här starka, modiga rollen. Och notera också att alla de här rollerna finns då både som en kvinnlig och som en manlig avatar. Och sen så hade vi samlaren som är med i den här lite upptäckande rollen. Och tanken då som vi hade var att för att lösa de här pusslen så skulle de här vara tvungna att samarbeta. Och själva upplevelsen är uppbyggd enligt lite olika banor. Så det här är liksom det första nivån som du kommer till. Då är det som en slags lobbyrum där du får titta på en introfilm. Så då står då de tre deltagarna i det här rummet. Och det som också är speciellt är att när du hoppar in i den här upplevelsen så får du då en virtuell kropp i form av en avatar. Så när du tittar ner så ser du en grottmänniskokropp som då mappar mot dina fysiska rörelser. Och när du tittar dig runt så ser du dina kamrater i sina grottmänniskokroppar. Och nu så står ni alla här tre och så står ni i princip och tittar på bio. En virtuell bio där den här filmen spelas. Och den ska vi också titta på sen. Sen transporteras ni till den här platsen där det brinner en eldstad. Sen så börjar det regna. Eldstaden slocknar. Det blir inte så bra så ni får söka skydd i en grotta. Här inne i grottan så finns en grottmålning som bara shamanen kan se. Och grottmålningen talar om hur man då ska gå tillväga för att skapa eld. Och efter den scenen så kan vi säga att den har vi ingen bild på för att den ser ut egentligen identiskt med den här, bara att det inte brinner. Och då handlar det om att man ska hitta då olika verktyg och så ska man skapa eld och tända den här brasan igen. Och sen så avslutar vi i ett slags uppsamlingsrum där man får se en avslutningsfilm och lite spåkmedels på vilka som har gjort den här upplevelsen. Så jag tänkte att vi ska ta och titta på den här introfilmen. Den här. Föreställ dig en tid när elden var källan till vår trygghet. En tid när elden var det vi människor behövde för att värma oss, hålla farliga djur borta, lysa upp den mörka natten och värma vår mat så att vi inte blev sjuka av den. Användandet av elden ledde till en kulturell utveckling och kultur kan vara allt det vi har runt om oss, som mat, beteenden, ritualer, normer, nöjen, kläder, verkligen allt. Vi tror att elden började användas för ungefär 400 000 år sedan av Homo erectus, som är en utdöd människoart. Vi vet inte med säkerhet om Homo erectus var en förfader till oss eller om de tillhörde en parallell släktgren till oss Homo sapiens. De kunde inte själva skapa eld utan var tvungna att vakta den eld de hade. Det är svårt att veta exakt när människosläkt började eller slutade att samla eld, då ingen vet säkert när och var elden upptäcktes. Men även vi Homo sapiens var från början tvungna att samla eld. Ni ska nu få följa med på en tidsresa till ungefär 9000 år sedan. Hittills har människor varit helt beroende av att hitta elden och sen hålla den vid liv. Men vad hände om den plötsligt slocknade? Kan ni tillsammans vara tillräckligt påhittiga och innovativa för att överleva? Kan ni bli innovatörer? Där var muten. Ja, och den här animationen den gjordes då utav vår animatör Maja Fjällbäck. Då ska vi se. Så. Då tänkte väl vi att vi lämnar över till Frida. För det här är ju också en otroligt viktig del av det vi gjorde. Ja. Fredrik, du berättade ju om den initiala tanken med att man skulle färdas efter att man hade löst en uppgift eller löst liksom, ett tema då, det vill säga stenåldern först. Och kommit vidare så skulle vi färdas i tiden, men det uppstod ju lite problem och vi var tvungna att problemlösa under projektets gång.
Och för det första då så tänkte vi ju att prototypen skulle placeras i en container. Men projektmedlen blev ju inte så stora som vi hade hoppats på. Så vi fick, då tänkte vi istället att vi gör den till en del av en tillfällig utställning då, som visades på Borås museum under sommaren, som vi döpte till Framtiden var här. Och utställningen handlade om värmeteknikens historia och utveckling ur ett kulturhistoriskt perspektiv, men också de utmaningar som vi står för just nu i samhället och om digitaliseringens möjligheter. Vi kan, om du bläddrar fram en slide, Fredrik, så kan vi titta på utställningen. Ja, så här såg utställningen ut från ett håll. Vi ställde ut museiföremål kopplat till det här också. Och lånade även in föremål från en lokal hembygds, ett lokalt hembygdsmuseum som handlade om kakelmakeri. Men de här lamporna som står i montrarna, det är alltså tranlampor. Du får gärna bläddra fram en till, Fredrik. Där, ja. Och tranlampor då, det är ju lampor som designades för att sillproduktionen ökade massivt under 1800-talet. Lite roligt då att elda med fisk, tyckte vi, och lyfte de här lamporna. Ja, men då... Då byggdes alltså utställningen parallellt under projektet, och i projektet så åtog sig RISE för teknikutvecklingen och för testerna, och vi då på museet, vi stod för teknikinköpet och för utvecklingen av utställningen. Men också då från projektledning från museets håll. Nu måste jag tänka på... vi hade ju olika förväntningar som vi kom in med från de olika praktikernas håll. Medans RISE mycket handlar om så här laborativ teknikutveckling, om man är intresserad av den iterativa designprocessen, så var ju vi har ju besökaren i fokus, och vi fick under projektets gång så fick vi ta beslut som påverkade projektets utfall. Och mer och mer så märkte då vi från museet att vi ville ha en färdig produkt att presentera för besökare. Något som besökare förväntade sig när de kom dit och skulle se utställningen, men också vi i personalen då. Att vi ville ha någonting som gick att ta hand om, så att säga. Hallå igen, jag blev utkastad där. Vet inte varför. Ja. Jag har lyft det här med våra olika förväntningar. Precis. Ja, då kan jag bläddra fram till det. Ja. Vill du säga någonting om samarbetet där, Gabriella? Ja, men jättegärna. För det var ju så himla intressant då från vårat perspektiv som utvecklare, och som ni kanske också förstod då från Frida, så var museet intresserade av kanske en produkt, och vi är ju ganska intresserade av prototyper och det här iterativa som Frida pratade om. Men det var ju väldigt intressant för våran del att få ha ett sånt nära samarbete med museet under projektets gång. För då kunde vi tillsammans reda ut vad vi tyckte var spännande och intressant, och också just det här att för oss så är berättandet väldigt viktigt, och det är det som kommer i fokus kring vilket teknikval man gör. Och då kunde vi också skapa de här berättelserna tillsammans, till exempel. Så om vi tar jag tror det var bilden innan, så har vi där vi sitter tillsammans och gör en bodystorming. Där vi just tittar på det här med vilken typ av berättelse det ska vara. Och då försöker vi också skapa tillsammans i det här momentet spelmekaniken
Och då har vi med oss våra ex-jobbare från Chalmers. Och så har vi också Frida som ni ser där. Och där sitter jag och Erik också. Och Fredrik är också med och berättar. Och fotograferar. Precis. Men sen blev det ju också då det här som du var inne på lite grann, Frida, med att ni arbetade med utställningen och vi arbetade med det tekniska. Och vi önskade såklart att ha ett nära samarbete hela vägen, men det fanns vissa begränsningar då när vi väl skulle sätta igång och jobba med 3D-världen. Och då hade museet begränsningen att man inte hade den tekniska utrustningen, så man kunde inte delta i den processen tyvärr, fast när vi gärna hade önskat det. Men då hade ni också en möjlighet att fortsätta arbeta med utställningen där vi inte var lika delaktiga. Sen så arbetade vi då också lite mer med tester. Där vi gjorde 2 tester utifrån olika tillgänglighetsperspektiv som vi tog med oss in som en feedback loop för att kunna vidareutveckla prototypen. Och hela tiden hade vi också en pågående dialog med museet där de berättade om sina upplevelser, vad de önskade skulle kunna förbättras med prototypen, och så försökte vi göra detta då i möjligaste mån. Så i slutändan så skapade vi då 2 olika prototyper som vi kunde iterera på, eller utvecklingar helt enkelt. Vi kan ju också säga att, och det är ju det som är, ofta blir med teknikutveckling, att vi stöter ju på ganska så mycket svårigheter allt eftersom vi utvecklade det här. Och det var också det som gjorde att det tog helt enkelt längre tid än vad vi hade tänkt oss. Det var problem med att dels få till de här nätverkslösningarna som vi behövde ha, eftersom att det var 3 stycken deltagare samtidigt i samma rum. Det var också problem då med den här narrativmotorn, för vi byggde ju då en speciell motor som var inbyggd i den större spelmotorn för att kunna hantera det här narrativet som vi byggde upp med den här escape room-tematiken. Och det visade sig att det var svårare än vad vi hade tänkt oss, så att det drog ut på tiden och åt väldigt mycket budget. Och sen så var det någonting som vi också diskuterade väldigt mycket, var det här med vilket uttryck vi skulle ha i den här upplevelsen. För att i det här fallet, när det var stenåldern, så finns det ju källor från den här tiden, men de är ganska så begränsade. Och så som det också sägs i den här introfilmen, så vet vi ju inte exakt hur det gick till när människan upptäckte hur man gör eld. Och det var ju någonting som vi använde till vår fördel då, för vi kunde ha lite större kreativ frihet. Det här var också någonting som pratades mycket under gårdagens konferensdag. Hur man ställer sig till den här frågan med autenticitet och egentligen underhållning, estetik. Och därför valde vi också en ganska så naiv estetik. För att liksom visa på att nej, det här är någonting som inte är en 100% representation av någonting verkligt, även fast det bygger på vetenskapliga och verkliga källor. Ja, det finns ju ganska fiktiva element i det visuella, som till exempel det här eld- eller blodregnet som kommer. Och så har vi också till exempel i grottan som man kan kika in, där det är bara lila belysning, det är ju inte heller så himla verkligt. Och den här miljön som vi har byggt upp med träd och liknande, den ligger precis vid ett hav. Det är ju inte heller riktigt så där. Men vad har vi då för tankar om framtiden? För vi kan ju säga redan nu att det här projektet, det har ju väckt ganska så mycket tankar hos oss allihopa. Och det känns som att det har liksom satt igång nästan en snöboll av effekter på olika sätt. Jag kan ju börja med att berätta från museets håll då. De lärdomar som har kommit i och med det här projektet, det är ju att alltså på den här platsen, på det här friluftsmuseet, så jag tror att det var både besökare och även personal som kände att så här, hur ska vi kunna, alltså det går inte riktigt ihop med bilden av museet. Det är ett museum som har gått på sparlåga under ganska lång tid. Det var många besökare som blev överraskade, oftast positivt, över att vi kunde erbjuda en sån här
en sån här upplevelse. Men det är just det jag tar fasta på är just samarbetet, vad det har väckt. Tekniken som har använts har validerat vår verksamhet, som Gabriella var inne på. Det här med att vi inte har jobbat med den här typen av teknik innan. Hur ska vi förvalta resursen? Det finns begränsat med personella resurser. Det pekar på kunskapsluckor och på utvecklingsområden som vi skulle behöva fylla. Liksom. Så jag tänker att i framtida samarbetsprojekt i liknande samarbetskontext så kommer det vara viktigt för mig att betona att fler i museiverksamheten ska få avsatt tid till att verkligen lära sig operativt de här medierna för att få till den här kunskapsutvecklingen inom organisationen. Och vi behöver också titta på någon så här kollaborativ tjänst där vi kan dela tekniken. För nu efter projektet, nu står tekniken här i mitt kontor, bara några meter ifrån datorn, och väntar på att vi ska använda den igen. Så det ser jag som ett behov som vi i framtiden kommer kunna jobba på. Jag tycker att det är intressant att du säger just det där med dela tekniken. För någonting annat som vi har diskuterat en del inom den här gruppen och även i andra konstellationer är att det är just nu det är en utmaning för de flesta museer när det kommer till att utveckla den här typen av upplevelser. För att antingen då så hamnar man i ett läge där man måste köpa någonting som är en färdig produkt, någonting som är liksom out of the box. Och då blir det ju sällan särskilt skräddarsytt då till just den verksamheten. Och vi har också pratat om det här med vikten av att knyta an till en större utställning och få liksom den här genomgående tematiken. Och på andra sidan liksom spektrat då så har vi ju att gå till ett professionellt spelutvecklarföretag och göra liksom en professionell polerad produkt, vilket kostar väldigt mycket pengar och tar väldigt lång tid. Och i det här fallet så blev det någon slags lite mellanting då med oss som är ett designforskningsinstitut, och vi skapade en prototyp. Men det här känns det som att för att det ska liksom fungera framöver så kommer det krävas att museer själva höjer sin beställarkompetens. För det känns som att det är någonting som museerna kan göra. Även om museerna inte själva kommer kunna sitta och utveckla sina egna upplevelser, så i och med att de, om de kan tillskansa sig en större förståelse för det, så blir det lättare för dem att se, okej, utifrån de här medlen så går det här att göra. Och det här är viktiga frågor att ställa. Och även det som vi har pratat om tidigare, att det är viktigt att museerna är med i själva teknikutvecklingen. Det är jätteviktigt med det här samarbetet och den här liksom, ja, täta, nära samarbetet. Jag tänker också att någonting som vi har funderat på mycket som skulle kunna vara värdefullt för museum är om man skulle kunna hitta en gemensam grund eller ramverk för att kunna skapa olika objekt. För att också få ner priserna just för de här utvecklings- eller teknikprojekten. Där också fler kanske då skulle kunna ha möjlighet att delta. Och man kanske också då skulle kunna låna och dela med sig av sina modeller eller artefakter eller liknande. Eller erfarenheter, precis som du var inne på, Frida. Vi har fått lite frågor och jag vet inte hur vi ligger till tidsmässigt riktigt. Jag tror att det där var on the spot. Ja. Vi ligger till jättebra. Tack så hemskt mycket Frida, Gabriella och Fredrik för en strålande presentation för strålande projekt. Vi har ett par frågor och några har nog indirekt besvarats eller kanske möjligen direkt. Men jag tror att vi plockar upp ett par i alla fall. Men fräck som jag så börjar jag i alla fall med en egen fråga. Till dig Frida, du berättade i början att ni hade en kanske identitetsförändring eller önskemål om en förändring i alla fall för Borås museum. Mm. Och tänkte att dessa projekt kan vara en hjälp på vägen. Har det varit det?
Ja och nej, för att utvecklingsplanerna de godkändes inte av politiken. Då. Så nu ligger vi återigen i ett slags läge där vi måste invänta vad nästa steg blir. För mig då som tjänsteperson så har jag kunnat ta med mig lärdomen från det här projektet och in i ett annat sen som jag började jobba med. Jag började jobba med efter. Och då handlade det om att jobba med spelmekanik som pedagogisk metod. Mm. Och den metoden har faktiskt tagits upp i kommunen som en metod att arbeta med medborgare i medborgardialoger. Det är jättekul. Jag kan se att det ger ringar på vattnet och projektet har också liksom fått lite uppskattning inom kommunen och så. Så det är roligt att man ser potential i det vi har gjort. Så. Yes. Tack så mycket. Mm. Sen skulle jag vilja vända mig till Jasmine Beatrice på SHM. Jag ser att du ser mig nu, va? Du får jättegärna ställa din fråga med röst om du unmutar dig. För jag anar att det kan bli en dialog här möjligen. Varsågod. Ja, jag är lite nyfiken på att höra mer. Det nämndes som att det kanske är kunskapsluckor från museernas sida. Eller också på RISE nämnde att det var bra om museerna fick upp sin beställarkompetens. Och bara om ni från olika håll, utifrån det här projektet kunde utveckla vad sådana kompetenser skulle kunna vara. Från museets håll då, så finns det ju ingen just nu förutom jag som jobbar med den här typen av medier och som jobbar med digitalisering på det här sättet. Vilket gör att under projektet så kände jag mig ganska ensam. Och kände att vi behöver omvärdera synen på såna här medier och på digitalisering inom verksamheten. Det vill säga, är tekniken ett lekfullt verktyg eller ser vi det som en bromskloss? Det kanske är ett måste, kravfyllt, som man måste lära sig och härbärgera. Jag tror att pandemin har faktiskt underlättat och förändrat vår syn på digitala medier, för vi har tvingats till att ha såna här digitala möten och så nu, så det är små steg liksom. Men jag tänker att ska man inte bara ha kunskap om hur man beställer en produkt, utan också vill ha insyn i processen liksom. Och få till den kompetensutvecklingen, så tror jag att man behöver engagera flera i sådana här samarbetsprojekt. Så det tar jag med mig. Mm. Och där tänker jag att vi då som teknikpart har ju en väldigt viktig roll att spela i att vara inkluderande och faktiskt liksom, ja, men dela med oss av den kunskapen som vi har och sänka de här trösklarna. För det blir lite grann samma sak som med, ja, men hela den här visionen med alla kan innovera. Det är liksom, det är ingenting farligt med teknik. Det kan vara jättebråkigt och jag menar, jag själv då här blir utkastad för att mitt wifi går ner hemma. Men det är irriterande, men det är liksom inget farligt. Och jag tror att där finns det någonting i att ändra den uppfattningen och tillsammans liksom utforska lekfullt. Jag tror att det går att göra mycket med det. Är du nöjd, Jasmine Beatrice? Det verkar så. Absolut, tack, ja, snälla. Anna Asker, har du lust att unmuta dig också? En gestaltningsfråga, och vem kan väl ställa en sån bättre än du? Varsågod, Anna. Ja, jo, nej, jag bara undrade, det var jätteintressant att höra om ert projekt och hur ni har prövat er fram och se resultat. Så jag bara undrat lite om hur har ni jobbat rent innehållsmässigt då för när ni skapar de här gestalterna för att inte bygga in schabloner? De designade avatarerna har ju våra exjobbsarbetare på Chalmers arbetat med och modellerat själva från grunden. Så de har ju fått ta sig ganska stora konstnärliga friheter när de har arbetat fram människor. Men de har också läst i olika böcker och tittat på olika dokumentärer och liknande för att få en viss grund med sig då.
Och någonting som också kan vara intressant att veta när man använder de här avatarerna då är att man kan ställa in dem efter den höjd som spelaren har. Så att känslan av att ha en kropp blir mer realistisk när den också är i samma storlek och längd, höjd som du är i. Sen var ju det där med just avatarerna var ju kanske det som jag personligen tyckte var mest spännande med hela projektet. För det kändes som att det gjorde någonting med besökarna, och vi upplevde det själva även när vi testade. Att det blev som ett slags förhöjd rollspelsdimension när du går in i den här virtuella världen och du dessutom får en kropp som är någonting annat. Och du kan titta och du kan se att du har en annan kropp. Och jag menar, i rollspel så finns det ju många olika sätt som man jobbar med det här. Men det kändes som att just det faktum att det inte... Alltså, det var väldigt kraftfullt med att du kunde se hur du hade transformerats. Och du då hörde ihop med den världen. Vi har skrivit ett litet paper om det här. Det är tyvärr inte publicerat ännu. Vi får se om det kanske kan bli publicerat någon gång. Vi har en sån fråga, Fredrik, för övrigt. Om det finns lärdomar... Jajamän, jag kan dela i Facebookgruppen kanske framöver om det är möjligt att göra det förslagsvis, eller? Jajamän, vi har tre stycken publikationer, och sen så har vi ju Fridas examensarbete på masternivå, och så har vi även Amanda och Lisas kandidatarbete som finns publicerat. Strålande. Så det kan Tack vi publicera. Det.